Okej, floor show! Riffraff, sätt en supersoniska transdusen på program 8 och blocksen blir sparken på nu! Slapp av! Men vi ska på vårt klola riket och lätta för Hasbro som din tror är Frankfurter. Si med den supersoniska transdusen, jag antar att den är en slags lydvibrering, psykomolekylisk transporteringsmekanism. Det kan du stola på! Ja, men ni vet väl inte? Det ser bara ut att våra vänner här har funnit en mål att perfektionera den på. Ett system som kan bryta det fasta stoffer och projektera det ut i världensrummet. Och vad allt vi vet kanske hinsides alltid. Menar du att du vill sända oss till en annan planet? Planet, manet, hjärnet. Jag sa det först och nå till sist. Ta dig samman, ja nu visst. Din söte frukt är bara trist. Så ta dig samman, ja nu visst. Jag har satt min sed som fenomen. Hon är så följsam som en pen och som en stålfjärd satt i spänn. Mitt i seansen hörde du det klang. Hon är helt spröd, pröv med ditt list. Ta dig samman, ja nu visst. Vår transduser vill förföra dig och det vill beröra dig. Om masturbera är så gott, ta dig samman, kära Janne. Myk av hammen, bort med skammen. Si ditt amen. Och så är det du skrek. Stopp! Icke hiss dig av. Frankfurter, du är en hotdog. Slapp.